Hey, oh, fuck. Slå till den nog. Funkar. Det lät som... Det lät som att man inte går på. Hej, jag får inte äta! Hej, jag får inte äta! Oh, yeah, jag ser på det. Douchebags! jag såg direkt vad Hedren tänkte det. Jag såg att titta på mig liksom. Jag väntade bara på det där. Det är jävla typiskt. Han kommer ju samma genpool som Samuel, man vet ju han är liksom. Åh, oh, nu är jag från UV-skeppet.